Transformers Revenge of the Fallen, Scout Class, Skystalker. Här är Skystalker. Han är nog helt klart den bästa scouten som har släppts hittills i Return of the Fallen-serien. Eller överhuvudtaget av scouterna, tycker jag. Han är snäppet värre än Dune Runner. Vill bara påpeka att de här två piggarna som finns här, de går att fästa på Mindwipe som hamnar ovanpå. Syftet med det, ja, jag vill bara, alltså grejen, han hamnar, blir bara fastsittande där, så egentligen är det inget speciellt med det. Det är bara att han är där, och ja, visst, det ser väl okej ut. Men jag visar honom hellre ensam, antingen i sin, den här formen, eller i sin robotform. Han har ett litet landningsställe nu som vi kan fälla ut. Och ja, Skystalker ska föreställa en sån här obemannad farkost som amerikanska armén använder. Han är väldigt en simpel figur som ändå är helt klart en av de absolut bästa figurerna släppta i Return of the Fallen Fallen-serien. Schyssta detaljer och väldigt välgjort överhuvudtaget. Faktiskt. Så, transformationen är också den väldigt enkel. Jag tar och lossar hans ben här. Så, tar det bara så att vickar loss dem i princip. Här har vi hans fötter, de sitter här på. Då kan man ta och fälla ut. Och så här, hans fötter fäller man ut. Då vänder vi på han. Eller gör vi inte hans det. Vi tar här. Och så får man typ vicka loss de här lite försiktigt, för att de sitter nämligen itabbade i hans kropp i planet. Och sen så får man vicka loss de här. Och det gör att armarna frigörs så att man kan börja röra lite på dem. Ska det göra i alla fall. Så. Det var en och det var två. Så. Vingarna, sen kan man vicka lite hur man vill. Så, vi tar den här delen, fäll ner den och då avslöjas hans huvud. Så där, så ska vi bara backa kameran lite grann. Fäller upp den här. Så. Nu ska vi börja rätta till allting. Så där, och så. Tänk på att höja upp hans armar. Då finns en peg här som gör att det tar stopp så att de hamnar i rätt läge. Så där. Och sen så kan man ta vingarna och du kan antingen lägga, du kan välja lite grann hur du vill ha dem. Vill du ha dem bakåt så här? Så att han får någon slags mantel eller liknande. Så varsågod. Jag föredrar och typ fäller dem lite grann uppåt så att han får någon. Då får han i mina ögon fladdermus liknande uppsid. Här har vi också en liten grej. Man kan ta här och pressa loss de här försiktigt. Så. Samma sak här. Så. Och då tycker jag att han blir ännu mer fladdermuslik när han får hål i sina vingar. Jag ska visa det alldeles strax. Jag ska bara ställa honom. Hitta något bra sätt att ställa honom på. Ser ni där? Hans vingar. De här då. De förvandlas till yxor. Det finns en peg här. Så man kan antingen sätta in dem som en yxa i handen så här. Man bara pressar in den. För det finns ett hål där. Så han helt plötsligt en yxa. Sen så kan man även. Oj. Ska vi se. Så att det blir rätt. Sätta dem fast här. På så här sätt. Om man trycker in dem där. Jag vet inte riktigt vad det ska likna då, men möjligheten finns. Det finns en liten nackdel på den här figuren. Och det är tyvärr, han har samma fjädrande fötter som The Fallen har på något sätt. Alltså de fjädrar av sig själv. Och jag förstår inte riktigt varför de håller på med det. I mina ögon så bidrar det inte speciellt mycket till figuren. Han är väldigt poseable. Huvudet sitter på en fin ball joint så du kan rikta honom lite var som helst. Som ni ser.
Det är en ganska trevlig pose han står med här. Ja. Skystalker är den absolut bästa. Men scoutklassen som ni kommer kunna få tag på. Efter det i mina ögon så kommer Dune Runner. Så Dune Runner och Skystalker är absoluta köp. Försök att få dem, få tag på dem. Jag rekommenderar dem verkligen. Och har ni även Mindwipe så gör han sig otroligt, otroligt bra tillsammans med honom. Så ja, jag hoppas att det här kanske hjälper lite grann i era framtida Transformers-köp. Jag skulle säga att det finns ingen ursäkt att inte äga Skystalker. Så att, ut och köp, ut och köp. Transformers Revenge of the Fallen, Scout Class, Skystalker. Mwahaha.